här borta. Ja. Ah, här inne är det. Titta. Ja, ja. Här har de sina skåp då. Ser du? Om du ska träna, då får man byta om innan. Så har de sina maskiner och... Alltså, han har pratat om gym hela veckan, så nu såg han ett gym så att han blev så till sig. Men du vet, du gubben, du måste byta om innan i så fall. Nu hör du, kom. Ja, precis. Det är precis som han säger, money. Han fattar inte riktigt det här. Han har varit så... hela veckan han pratar om, åh, när ska vi gå på gym, när kan vi gå på gym? Det är fan bänkrätten, rätta hårt man. Han ska säga fel hårt. Ja, de där, du kan... Sådär, ja, precis, du får inte stå där, men du kan ju... Ja. Den är jättetung. Ja, där har du ju så. Ja, de där är för tunga för dig. De är alldeles för tunga. Duktig du var. Men du, nu måste vi gå. Kom, lägg tillbaka den här nu, för att nu måste vi gå. Det är så där stark skulle du vara som han. Det är så, ja. Eller hur? Så stark vill du bli. Ja, kom. Kom nu, gubben. Ja. Så, nu har du fått titta åtminstone. Ja. Nej, det är hennes vattenflaska. Kom nu.